Good morning, Vietnam! Hej allihopa och välkomna till dietuppföljning del 3. Nu har det gått en månad idag sedan jag började dieta. Jag känner att jag är lite förstoppad. Jag har säkert 4 kilo bajs i bajshörlet. Så att jag skulle nog kunna väga lite mindre. Men nu ska vi se vad jag väger idag. Jag vägde 102,3 kilo. Och vad vägde jag när jag började? 111,7, va? Så ja, jag har väl gått ner nästan 10 kilo då. Och jag är lite förstoppad som sagt. Så jag har nog gått ner lite mer. Så det är väl bra. Jag har kört ganska lugnt. Jag har varit helt försiktig. Jag har knappt tränat alls. Jag har kört lite promenader och sådär. Men jag har tagit det jävligt lugnt. Så att jag inte ska bli sjuk och sådär. Så jag har fler växlar att lägga i. Jag kommer till exempel steppa upp kardion. Och jag kommer skära ner på kolhydrater. Så här har schemat sett ut de sista 2 veckorna. Så att planen är nu att jag ska ha en ätardag imorgon. Och sen så ska jag börja skära ner på kolhydrater. Jag kommer köra ganska lågt på kolhydrater de dagarna jag inte tränar. På gym då. Och så kör jag vanlig kost när jag tränar. Och sen så kommer jag steppa upp cardio, så jag kommer gå ungefär 1 mil om dagen utöver vanliga träningen på gymmet då. Målet är att gå ner till 90 kilo. Runt midjan hade jag idag 111 centimeter. Och när jag började hade jag... Vad fan hade jag då? När jag började så hade jag 122 runt midjan. Det kommer nog bli kämpigt de här sista veckorna. Men... vad fan! Vi prövar. Så att... nu kör vi. Ner till 90 kilo. Kom igen, ha det bra, hej. Nej, men det kommer nog bli kämpigt sista veckorna nu, men... ja, det är bara hänga i. 4 veckor kvar. Målet är runt 90 kilo, så får vi se vart vi landar. Ha det bra, hej!